Europa står inför stora gemensamma utmaningar. Klimatförändringarna, finanskrisen och oro över eurozonens fortlevnad. Allt fler blir allt äldre och det föds färre barn än vad som behövs för att befolkningen inte ska minska. De i arbete får en allt tyngre försörjningsbörda för en åldrande befolkning. Samtidigt växer invandringsmotståndet och fri rörlighet för människor inom EU står i allt skarpare kontrast till hindren för migration utifrån. Då verkar nationens trygga famn lockande, pålitlig, som den alltid har varit. Men nationalismen är en historisk specifik konstruktion. Den västfaliska freden 1648 skapade systemet med suveräna stater i Europa, men de var inte nationalstater. Först på 1800-talet fick den genomslag. Idén om ett folk och en stat som naturgiven. Franska revolutionen 1789 flyttade suveräniteten från kungen av Guds nåde till folket. Alla invånarna inom landets gränser, som tidigare varit undersåtar, blev den franska nationen. Tyskland representerar en annan sorts nationalistisk utveckling, där en mängd småstater slog samman för att skapa en enda nation av hela det splittrade tyskspråkiga folket. Den industriella revolutionen och kapitalismens genomslag med modernisering och urbanisering som följd skapade behov av starkare social sammanhållning över stora avstånd. Det gav nationalismen kraft. En gemenskap byggd antingen på politiskt medborgarskap eller ett gemensamt språk, ursprung och kultur. Med Nationernas förbund och efterföljaren FN blev principen om folkens självbestämmande, ett folk, en stat, en allt starkare internationell norm. Idag når nationalistiska rörelser återigen politiska framgångar runt om i Europa. Baskiska, korsikanska och nordirländska separatister är inte främmande för att ta till våld i kampen för en egen nation. På långt fler håll är framgångsmedlet en häxbrygd som förenar nationalismen med EU-motstånd, populism och organiserad intolerans. Både rasism, antisemitism, islamofobi, homofobi och sexism. Europa står inför gemensamma globala utmaningar. Med en ökad nationalism, hur kan vi då tackla de stora svårigheter som inte bryr sig om nationsgränser?